Alltså, det är ingen snö i Stockholm längre, det är så tråkigt. Det är så här, vi är fortfarande vintermånad och typ så här, kyla och depression, men vi är ingen snö. My god. Vilken sort. Vem är det här? Hats off to you, sir. Hallå mina vänner, så att det är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra och idag är vi här och det är dags för någonting fett kul. Det vi ska göra idag är att vi ska göra den första för 2022, men vi ska göra den första så att reagera på era setups. Och jag är taggad, jag är riktigt taggad, det ska bli riktigt kul. Jag älskar göra de här videorna. Det är alltid kul att se hur era setups ser ut, det är kul att se så här vad för sjuka idéer vissa av er har och så här kreativa saker och bara så här, alltså det är nice. Jag älskar det, är fett kul. Så att fortsätt bomba in era setups. Inte bokstavtalet, men fortsätt skicka in era setups. Och så kör vi fler såna här. Första för 2022 idag i alla fall. Fett taggat. Och som alltid, ifall ni är med i framtiden, l22setups@gmail.com. Det är bara maila in det. Jag kommer också länka ner i beskrivningen för nu är copy-paste den därifrån. Men supersimpelt alltså, supersimpelt. Och sen också glöm inte att droppa en follow på mig på Instagram och Snapchat också. Jag kommer länka i beskrivningen eller på skärmen. Vi kör den första alltså, 13 februari. Det här är den senaste vi fått in för året. Låt oss se alltså. Det är en, här, hej, detta är min setup. 144 hertz kurvad gamingskärm. Det är dator, det är gamingbord. Det är gamingbord alltså. Okay, ja men jag har sett såna här, de har musmatta vid hela bordet, eller hur? Det är ändå mysigt. Jag har en sån här stor musmatta. För er som inte har det, helt ärligt, big recommend. Det är fantastiskt. Alltså stor musmatta i livet. Jag vet inte, jag har köpt en sån här typ 600 spänn. De håller rätt länge, men man kan alltid tvätta dem. Men jag såg Elgiganten har asnice. Jag kan länka ner i beskrivningen. De hade den på DreamHack. Den kostade riktigt 99 kronor och var så här premiumkvalitet. Men så här, 99 spänn. För jag vet inte, jag har märkt att så här, man kan köpa en för 600 spänn, vilket jag har gjort i nice. Men om man tvättar den efter några tvättar så kan den bli lite sliten alltså, om man har otur liksom. Så det här dock, gigantisk musmatta över hela bordet som går så här ut i kanterna. Jag gillar det här alltså. Ändå cred för det här alltså. Jag gillar setupen, väggfärgen. Förlåt, alltså låt oss snacka om väggfärgen, bra väggfärg. Men den där elefanten var babar här med liksom. Elefanten Ralph från Far Cry. Ändå nice. Jag vet inte varför det hänger en elefant där. Jag gillar det, helt ärligt alltså. Antingen så är han någon sån här inkognito medlem med typ Exit-gänget. Eller så är han, I don't know, jag gillar det i alla fall. Det är Oliver, riktigt riktig legend med den där babar alltså. Okay, här har vi en setup från Finland alltså. Det är vår broder som kör från Finland. Okej, det är stickers deluxe. Vi har double monitors. Nice, ser ni det lilla tangentbordet där alltså. Jag gillar, alltså jag vet inte, jag har kört lite med små tangentbord. Jag har testat att köra sån här TKL och så här 60%. Det är inte för mig, men alltså typ när man ser det där är perfekt. Det där är perfekt. Men jag undrar ifall det är för att jag har vant mig. Jag har alltid kört med en sån här full size. Alltså jag har alltid kört med sånt här tangentbord som har, ni ser här, de här knapparna. Och typ så här när man typ ska köra GTA och ska flyga, det är då det är knas. Eller man sitter och så här redigerar videos och grejer. Men annars tror jag, alltså jag tror sån här funkar bra. Alltså så här 60, den här 60% var det hur? Jag tror det va. Gaming setup här från Rasmus. Ändå nice med, jag vet inte, är det, vad kan det vara, din reggplåt där, moppar eller någonting. Jag vet inte, det är inte fotboll, är det speedway eller? Är det där, jag får cross feeling, jag får speedway feeling. Jag är inte säker, Filip HB från Avesta, han körde speedway. Hans troférum var så helt sjukt. Jag känner igen lite de här, det ser ut som så här speedway kläder, jag är inte säker. Fett nice flexhylla här. Jag ska inte ljuga, fett nice flexhylla. Är det 40 stycken olika poppis där eller? Man vet att det finns noll luftkvalitet i det här rummet. Alltså har ni någonsin suttit i en bil som har så här 70 wunderbaums? Alltså ni känner ju hur det inälvor typ vänds ut och in. Jag vet att det är samma doft i det här rummet alltså, garanterat. Här har vi en legend, alltså här är vi Fabian. Han har sparat i typ 5 år för att köpa det här. Han har köpt det mesta själv, han är 11. Vad gjorde det jag var? Det var väl? Jag typ grät när jag inte fick en Hot Wheels på Coop liksom. Okej, okay, all right. Ändå nice. Det här ser ju... Jag blev lite lurad där först. Jag trodde det var ett riktigt fönster. Jag vet inte ifall det bara jag, men det såg... I don't know, det där var smart. Köra så vertikal. Det där var fett smart. Varför har man aldrig sett det där förut? Varför har ingen någonsin tänkt... Eller är det någon som har tänkt på det? Att bara ha så här fönster... Förlåt, jag är typ helt chockad. Det där var så smart.
Okej, väl Ludde här. Alltså här går det snabbt. Det här är snabb setup. Man ser liksom racingstolen, man ser bilarna. Jag vet inte varför bil är på bilderna, men det är nice alltså. Bra. Är det här för någonting? Ser den där knappen här som lyser? Jag vet inte, är det för att höja? Nej. Det är kanske RGB-knappar för att styra RGB. Kan vara så. Okej, här är Sigge som har byggt sin setup själv. Och som, det här var nice. Jag gillar monitorarmen. Aldrig sett någonting sånt där förut. Den så här kommer från sidan, var fett bra. Men det här också. Jag vill typ ha en sån här. Alltså bara en vägg där man kan typ så här hänga upp saker. Och så här. Jag vet inte, det känns typ proffsigt med en sån här. Det är så här lite så här Casey Neistat vibes. Jag gillar det. Jag gillar såna här väggar med grejer. Väldigt clean setup också. En liten klocka där. Liten växt. Den där brorsan, den där, du har ju hur mycket plats här som helst för att smocka in en riktigt en nice planta. Alltså. Ja, jag ska visa, jag ska kolla den här. Jag checkar den här. Det här är livets. Den här, den står bakom datorn. Alltså, big recommend. Den var, jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad den kostade. Men den var värd varenda krona. Jag tror det är från Plantagen, IKEA. Någon av dem alltså. Nej, den är från Plantagen alltså. De hade öppnat en ny borta i, precis där borta där jag bor. Så att de är farligt alltså, kommer ju bränna hela budgeten där. Men så jag köpte den, så nice. Alltså så här, han hade lätt kunnat få plats med en sån växt. Kanske inte så stor, men så här, en sån växt på skrivbordet. Hade varit riktigt soft. Jag menar inte mucka med kaktusen, alltså det är nice med lite gröt. Men det hade kunnat vara lite större. Men för sig samtidigt är det clean setup. Kanske gillat att allt är så här väldigt. Har han trådlös? Har han? Hur har han gjort det här? Ser ni? Kolla, det är... Hur det... Det här är en lysande musmatta. Har han dragit ett hål i bordet, eller? Vad är det här för magi? För kolla, de här lysande musmattorna. Det finns, som jag vet så finns det ingen som är trådlös än. Vart går sladden? För den lyser, den är igång. Jag ser ingen sladd som går från den. Den måste gå rakt ner då. Ej, vad är det? Ej, ursäkta. Nej, vad... Wow, kolla datorn. Kolla vilken temasetup. Okej, vi har... Är det här ett bord? Har RGB... Han har ju gamingbord. Okej. All right, låt oss först och främst. Fortnite pickaxe, bara låt oss snacka om det. Minecraft pickaxe kan vara båda. Datorbordet. Det är RGB som går här. Ni ser listan här, ja. Men det här är nog premiumbord. Alltså, det är så högglans. Och sen vad är det här? Är det... Har han byggt det själv, tror jag? Kan det vara det? Det måste kolla, det måste läsa sen. Vi har farbror Anka. Vi har... Ej, vad nice. Det är bara så här... Jag vet inte, det ser fett bra. Det här kan inte vara hemmabygge heller. Kan det vara det? Jo, det kanske är alltså. Det här är... Jo, jag tror det är hemmabygge. Vilket geni. Förlåt, vilket geni. Det här är klint. Det här, jag gillar det här alltså. Jag gillar det så mycket. Allting... Kolla, här ser man. Här är också, det här är trådat tangentbord som bara dragit en sladd. Antagligen såg jag ett hål i bordet då. Det är så man får göra. Man får göra en liten... Okej, nej, det här var setup alltså. Det här var setup. Jag gillar det. Det här var snyggt alltså. Det finns ju ingenting man kan ändra på det. Det är bara så här. It's done. Det här var riktigt nice. Jag gillar den här faktiskt. Ej, kolla, vi har ju ett helt rum alltså. Okej, det är fullt ös medvetslös med kalanka och så här kaosliknande. Vad är det här för magi? Okej, det här skriker Wish. Jag har aldrig sett något som skriker Wish så mycket som det här. Men jag typ blir taggad på att ladda ner appen och skaffa en sån där. Den var jättekonstig. Jag vet inte. Jag antar att det är bara två magneter som bara trycker mot varandra eller någonting. Men det där är nice. Det där är soft. Vi har en... Okej, signa. Det är inte så här köp Ullared. Det här är ju... Okej. Nice bakgrundsbilder också, Uncle Scrooge. Nej, det här är setup. Wow, kolla vi kvällsbilder. My god. Nej, det här är 10 av 10 poäng. Det är perfekt. Alltså, det är ju perfekt. Det är Hugo som skrev alltså. Har skickat in Discord några gånger och fått nice feedback. Så vi ser vad du tycker. Fortsätt med det du gör, du är bäst. Alltså, den här är brutal. Det här är så nice setup. Och jag gillar just att så här, det känns... Alltså, så här, dels temat gör fett mycket. Och sen också så här, just att... Känslan är bra, men det är så klint. Och det är så här hemmabygge-grejen. Det är så här do it yourself, jag gillar det. Det är inget, alltså det är lätt att alltid köpa. Men jag gillar det, det är mer känsla. Fattar ni hur stolt man är när man har byggt ett så här eget bord. Eller liksom byggt den här datorsetupen. Det där är the gift that keeps on giving liksom. Vi har en Xbox Series S-setup här då. Fett nice, så en Xbox som är där. Två stycken kontroller, vitt tema. Och så har vi högtalare, lite kassaskåp.
okay, det här klassenskåpet, jag gillar idén. Men om man hade varit rånare, right, jag hade bara tagit den under armen och bara dragit. Det är så här, man behöver inte knäcka den här koden hemma. Man kan ju bara hämta Janne Kofot sen och läsa det här liksom. Men ändå, jag vet inte, det är så här. Det här är så här perfekt ifrån typ syskon. Det är inte för att stoppa rånar, det här är för att stoppa syskon. Det är det till för, alltså. Alltså NHL också. Vad clean setup. Snyggt med färgerna. Alltså alla färger hittar man ju någonstans. Till och med blåa på tröjan. Ej, vad nice. Okej, vad Erik. Det här är min setup. Jag är 14 år, använder för skolarbete och det mesta spelen. 27-tums gaming-skärm. Vi har 1660 Super. All right. 2x8 RAM, 16 GB RAM. Enterbyte SSD. Åh, flex. Ej, kolla, det är boostat. Nice, my brother. Har han. Cheers. Vi har soft tema. Jag gillar det här, rosa turkost. Bra färger, alltså bra färger. Mysig väggfärg också. Vi har turkost under. Vi har, oh my god, han har rånat ICA alltså. Jag känner mitt hjärta börjar så här slå lite så här oregelbundet liksom. Jag känner hjärtattacken är på G efter det här alltså. Okej, vi har, ej vad mysigt tak. Jag vet inte, jag känner att jag vet inte ifall det är bara jag som ser de här mest random detaljer när vi kollar gaming setups. Men det där är mysigt tak, alltså det är helt ärligt. Det där är mysigt, nej fett med AI86 också. Det där är ju mysigt tak. Det var typ det sjukaste jag sett. Men jag var borta på Värmdö i somras, borta på Mekonomen, Gustavsberg. Ägaren där har en sån här AI86. Alltså legit en 10 av 10 liksom mint condition AI86. Alltså när jag såg den i verkligheten, jag bara så här. Jag började stanna till och bara, jag skulle bara gå in och så här köpa en så här skumflaska och så vet, ser man det. Jättetrevlig snubbe som hade den också. Otroligt välskött bil. Så fin. Okej, Elias. Tja Morris. Här kommer bilden på min setup. Ska snart köpa en ny skärm. Kabeldragningen är kaos. Nu blir jag nyfiken alltså. Men den ska fixa så snart som möjligt. Annars tycker jag om den mycket. Ej, vad nice känsla med den här då. Det här är så här tivoli känsla man var på när man var liten på karneval. Vi har egengjord reggplåt. Vi har en PS4. 2 högtalare. Jag antar att det måste vara en dator inkopplad där någonstans då. Så att ena till PS4, den andra till datan. Vi har... Nej, det är inte så farligt. Det där skulle du kunna fixa på en sekund. Alltså det är bara... Ta vänsterhanden, högerhanden och bara dra ihop. Och så bara band runt alltså. Det där är ju lättlöst. Eller så en liten kabelbox som man bara trycker ner alltid. Det där är ju... Åh, kolla, den kan ju byta färg alltså. Det där är nice. Och kolla, routern sitter liksom 20 cm från PS4. Man vet att han sitter på en ping alltså. Han mår bra med sin en ping där. Det är Albin här alltså. Han frontade med en bild på kabeldragningen. Jag gillar det här. Det där, men kolla, härifrån. Mint. Perfekt. Men vart kommer alla sladdar ifrån? Det här ser ut som det är liksom så här Tjernobyl här bakom. Det är en PS4, vad har den? Den har HDMI, elsladd. Vi har 3, 4, 5, 6, 7 sladdar. Och så 8 i skärmen också. 1, 2, 3. Det här ser ut som så många sladd, eller? Det ser klint ut härifrån. Du borde inte avslöja dina hemligheter. Det var att skippa den här bilden. Det är bara... Vi hade inte vetat någonting i så fall. Ändå nice. Allting svart, sen vitt. Det är snyggt med svart till vitt. Det där är en jättesnygg kombo. Jag gillar det här. Okej, här är någon som spelar på Xboxen. Och så tittar de YouTube på datorn. Okej, så vi har en skärm här. Vi har... Oh my god, vilken... Vad gör de så här boxning? Är det en gorilla eller vad är det? Okej, vi har... Så att vadå? Här är gaming. Alltså sen så här på andra så är det dator och videos. Fett nice. Åh, kolla snön utanför. Alltså, det är ingen snö i Stockholm längre. Det är så tråkigt. Det är så här, vi är fortfarande vintermånad och typ så här kyla och depression. Men vi är ingen snö. Oh my god. Vilken söt. Vem är det här? Hats off to you, sir. Vilken gullig. Så här lite så här chockerande. Bara lite så här. Det är 10 av 10 där. Alltså, den där hunden vinner allt. Det här är Alvin som har köpt sin setup helt själv. Också cred. Vi har svart bord, svart Xbox, svart kontroll, liten Pikachu och sen... Jag undrar, är det här... Jag tror jag har sett den här... Är det på Rusta de har dem? För de verkar nice. Jag vet inte, jag har sett den. Jag tror det är på Rusta, va? Ifall Alvin får du se det, droppa en kommentar till foten ifrån. Är den bra eller? Är det Jysk som har den? Det är någon av de såna här butikerna man ser i såna här köpcentrumställen. Jag vet inte, jag har sett den. Det är en sån här RGB... Liksom så här stående. Jag har en sån från Philips Hue. Älskar den. Har den i vardagsrummet. Men den kostar liksom typ 3000. Alltså det är inte rimligt. Jag tror den här kostar typ så här 299. 199 spänn. Så att ifall det är någon som har den här. Alltså det är liksom en lång pinne som står på golvet.
Jag tror det är typ 200 spänn den kostar på typ Jyske eller någon. Det är för någon som har den, droppa gärna feedbacken från Nice. För ni ser, den gör ju mycket. Så är lätt att köpa och bara så ställa upp också. Lätt köp. Okej, det här är första musiksetupen vi har alltså. Men det är Gustav som hade gaming setup förut. Men sen så pajade skärmen så han bara sket i det och körde på musiksetup istället. Så att vi har en MacBook. Jag tror det är första gången vi ser en MacBook i någon av våra gaming setups. Varför är det första gången vi... Har inte alla så här? Så här. Det känns som många MacBooks där ute. Jag tror när jag sa gaming setup så tror jag man fattar varför det inte så många Macs. Min första dator var min farsas gamla Mac. Det var inte mycket gaming jag körde på den, för att vara ärlig. Kolla, värsta ringlight. Den här ringlight jag sett. Jag tror man kan typ sätta upp sin mobil där bakom den också. Kolla, där är mobilhållare. Vi har högtalare där. Snyggt. Kolla, lampan studsar på väggen. Asmysigt ljus. För kolla, hade man tagit bort den här lampan, ljuset hade blivit helt så här, det var så här blått och kallt här inne. Men det här lilla så här varma ljuset från, alltså legit bara lampa som man har satt fast i bordet, som när den står där, kolla, den står där bakom. Alltså bara lampa som bara står och sen studsar på väggen. Jättebra tips. Vi har kabeldragning, all right. Också så ett buntband där, så löser alla problem. Vi har de här, vad heter de här? IKEA, är det Nordli? Jag tror det. De här byråerna, de är 10 av 10. De är väldigt bra. Och sen Fado. Det här är den bästa lampan på IKEA. Alltså, den kostar 99 spänn. Sen en liten glödlampa på typ så här 30 spänn i den. Mysigaste ljuset du kommer hitta. Jag har den i vardagsrummet. Alltså, jag älskar den. Den är fantastisk. Vi har gitarr också. Ändå nice. Ska vi ha Haralds vloggar här? Alltså, renoverade gammalt vardagsrum till gamingrum. Låt oss se. Vi har Super Mario Odyssey. Nice. Vi har, det är Forza-kontrollen. Åh, den är fet. Ja, den är så fet, den kontrollen. Vi har, vad är det, radiostyrd bil. Jag tänkte på det i sommar. Hade inte varit fett kul på andra kanalen. Att typ såhär, ni vet de här leksakerna man såg när man var liten. Som så här kostade typ så här 3000. Så man bara, den där kommer jag aldrig kunna köpa. Hade inte varit kul att bara dra och testa köpa en sån här radiostyrd typ pansarvagn. Alltså. Eller så här radiostyrd båt som typ går på så här. Alltså så här kärnkraft. Helt ärligt, jag hade så gärna velat göra sådana videos och bara så här ut och testa dem. Det hade varit så kul. Dra till någon sån här hobbybutik eller någonting. Vi borde styra ihop någonting sånt. Det borde vi lätt. Vi har kollat taket här. Vi har RGB lampor som går i taket. Det är värsta mysiga soffan. Det där är nice. Vi har lampa. Det ser lite ut som spökjakt med det här gröna ljuset att kunna lära sig. Vi behöver lite mer vanliga lampor här då. Jag får lite så här spökjaktsfeeling. Jag tittade, den där lampan också grön? Den kanske är det. Eller som är så gröna så att man inte ser att den är vanlig vit. Det kan vara så. Jag vet inte, kanske blir på bilden. Fett mysigt dock. Och så här gjort om vardagsrummet till ett gamingrum. Bra känsla. Riktigt nice. Vi har en Switch där också. Okej. Mario Odyssey Switchen. Xbox pokal. Very nice. Gillade, en VR headset där bak också. Soft. Jag gillade verkligen den där RC-karen. Man blev så här taggad när man såg den. Fick så här barnoms flashback liksom. Gud vilken sjuk kvalitet. Vad är det för proffskap man har fotat med? Kolla, här har vi två stycken poppis. De där lyser. Ifall de lyser, har de fortfarande doft i sig, eller hur? Visst där de har det. Jag tror det, kolla det är det. En rosa, en blå, ni vet färgkombon alltså. Vi har, en sån här, jag har inte varit så här Simboyer-märken, eller vad är det? Gud, jag har inte sett en sån sen jag gick typ så här tvåa. My god, vart är min gamla såna? Det är livet, alltså simma, bästa som finns. Jag var borta på, nu uppe i Norge, så var vi, eller på Holiday Club i Åre. De hade värsta spat, alltså jag bara simmade runt typ 20 varv. Det var så fett. Vi har parkering, push a bee. den där skylten har ju blivit flex nu. Den har ju blivit flex nu, alltså. Men gud, förlåt, alltså kamerakvaliteten här är ju någon, vet inte vad, snedtak, fett nice. Jag vet inte vad det är för kamerakvallen, men det är sick. Så bra bilder. Ändå nice med neonskylten. De här. Alltså sen neon och sånt, det funkar så bra. Det är så här, det gör mycket. Och sen släcker man lampan så ska den verkligen lysa. Snyggt med, kolla, skärmar ovanför varandra. Det är inte ofta man ser det på det här sättet alltså. Men det där var fett smart. Det där var jättesmart ju. Så kan man bara ha YouTube-videos där uppe. Ha typ så här... fuskkoder höll jag på att säga, så kom jag på att det här är inte 2002 längre. Hade det här varit GTA San Andreas back in day, så hade man sådana fuskkoder här liksom. Vi har en setup här från Jackson. Sjukt nice. Är det här Philips Hue bars eller hur? De är jättesnygga. Jag har sådana, det är sådana jag har bakom mig här då. Man kan styra dem, alltså jag har inte så high-techat dem så mycket, men man kan styra dem till, jag tror vi har en blå här någonstans. Ni ser det vitt. Alltså de är väldigt
lätta att ha att göra med. Jag hade mer så olika färger på förra kontoret. Men de gör sjukt mycket. Kristoff här är en lila. Och han skrev också om han hade kunnat byta färg på datorn. Men ser ut att vara lila. Så hade han bytt den till lila också. Ja, nej, den är blå alltså. Den är blå. Okej. Okay. Vi har en PS4 där, två kontroller. Någonting på väggen så inte... Oh, wow, vilken TV. My god, vad nice. Gud, vad soft. Den är den största TV jag sett i mitt liv. Bara TV. Det är så här hemmabio. Vad känsla av avundsjuk alltså. Vi har lila tangentbord. Vi har två tangentbord. Okay, got two phones. Vi har en sån här super light mouse. Vi har... Ej, vad snygg den här datorn var från den här vinkeln. Den är jättesnygg. Sjukt, också sjukt så här kameran kvallet. Vi har... Oh, fet Supra. Är det Need for Speed 2015 eller? Ser ut som det. Så nice. Jag gillar den här setupen. Alltså så här, jag tänker inte på att datorn, den passar in ändå. Tänker inte på att inte den går att måla om liksom. Och så kolla, vi har en liten grön växt också. Den är fake, men det är ändå växt. Alltså, det är bra steg. Det är bra steg, det är riktigt bra steg. Och så en liten Logitech webcam där uppe också. Den här är ändå nice alltså. Här är någon som, har kört en LGF-skylt alltså. Vi har LGF-skylt, vi har raggartärningar. Ja, det är bra alltså. Kolla med Poppy. Ja, det är nice. Ej, vad soft. Kolla, det är... Okej, okay, all right. Så vi har Xbox och PlayStation setup. Vi har massa kontroller som är på laddningen framme. Vi har ratt, vi har... Ej, det här var... Ej, vad nice. Han är ju värsta... Kolla, det är ju värsta racingstol och grejer. Det såg ut som säkerhetsbälte. Sen så bara... Varför skulle man ha säkerhetsbälte? Det är farligt att man kör för så här, alltså. Jättenice. Alltså, så här, väldigt soft. Det är bara så här, konsol setup, stor TV, skönt med soffan. Man har gaming, alltså den här simulatorstol som alltid står framme. Den känslan är nice, för då är det så här, då är det mycket lättare att... Det är så här play seat. Det vore kul att testa en sån någon gång. Men alltså så här, då är det mycket lättare att köra. För mitt problem med ratten är att här, jag måste gå till förrådet, hämta den, dra alla 25 sladdar, strula med det, göra inställningar. Om man bara har den så här framme på det här sättet, jag tror det är lättare att man kör mer än oftare då liksom. Mina vänner, första avsnittet för 2022, fett nice. Så många bra setups alltså. Så kul att kolla in det. Jättetack till alla ni som har skickat in alltså. Och... fett kul att vi går med det här igen. Vi får köra fler avsnitt snart. Det är... Ja, men nästa avsnitt blir avsnitt 9 tror jag. Eller avsnitt 10. Fett soft. Det går framåt alltså. Tack för att ni kollat hörni. Vi syns och hörs. Ha det jättebra. Ta hand om er.